Nu är det dags. Hon Gapa kan stort. inte. Gapa stort. Bebisar kan äta potatismos. Vad har du för kommentar? Och jag vill också ha. Tror att du tyckte det var jättegott. Käkar du upp syrrans potatismos? Nu ska vi se. Ta en till. Gapa stort. Hon vill inte. Tror du? Hon vill att du ska ha det, eller vad? Ja. Hedda Li, gapa stort. Hon kan. Ja, hon kan. Bebisar kan äta potatismos. Och det är himla nu. Tror du att hon är himla mätt? Det är gott. Spottar ut. Du är så rolig så hon spottar ju. Hon tycker du är en rolig brorsa.